Hej och välkommen till en ny vlogg. Idag har vi lördag och det är eftermiddag. Vi har haft vloggvecka och vlogg nummer 7 på våran vloggvecka gick ut idag. Så den ligger där den ska. Och vi kör igång med ordinarie vloggar och då är ju söndagsvlogg som står mest på tur. Alltså blir det vlogg imorgon igen för oss nu då. Och vi börjar med att filma direkt. Vi ska snart äta middag. Klockan är 5 snart. Och det blir älgstek. Den har ju legat och puttrat här hela dagen. Linda visade den i vloggen igår. Och jag vet att ni kommer att kommentera på den att vi fick inte se slutresultatet. Så jag tänker att vi ska visa slutresultatet i den här vloggen på Lindas älgstek. Linda själv ligger och vilar förresten. Jag vet inte, hon mådde sådär inte bra. Jag vet inte, ibland blir det så för henne. Nu har vi varit ute ganska mycket idag och skottat snö och ansträngt oss allt från här. Så att hon vilar och så ska vi ropa ner. Nej, det är middag bara. Och vad mer? Eftermiddagen. Oj. Eftermiddagen ska vi äta godis, säger Signe. Ja, det kanske är sant. Det är ju lördag och nu godisdag. Vi ska äta mat och du vill ha korv. Vi vet det. Ja. Och du vill ha skumtomtar. Ja, vi får se vad det blir. Det kanske blir korv, det kanske blir skumtomtar, det kanske blir älgstek för andra. Och så. Ikväll ska vi sända live så att vi kommer ju förbereda för det också. Eftermiddagen och barnen är lagda. Jag ska ordna till lite grann i det här programmet som jag använder nu vid livesändning för att kunna lägga in olika scener då på, ni vet så här, man ska upp med en reklamgrej eller ett swishnummer eller ett ja, vad nu man ska upp. Så att jag har lite jag ska göra med det, för att ikväll tänkte vi att vi ska försöka oss på att ha liven igång i tid. Vi har ju annars alltid lyckats att strula första minuterna. Och idag hade det varit så bra om vi kan starta liven med en scen som inte har ljudupptagning, men bild. Och då skulle vi kunna liksom, man får se det här, vårat, det som är innan vi startar liven 9:30. Så från 9:15 kanske man kan se liksom bara, ja men vad vi gör när vi plockar fram fika och sådär. Och det är inte något, det kanske är någon musik i bakgrunden, men jag vet inte, vi får se. Det ska jag mixa med. Och så. Men först gör jag klart middagen. Nu är klockan 28 och Linda sitter här och förbereder sig för fullt för liven ikväll. Hon håller på att fnula på, hon är quizansvarig. Har vi bestämt här. Eller jag bestämde det nu kanske. Så att hon håller på att förbereda och skriver quizfrågorna och ställer för det. Jag håller på att förbereda för att vi ska ha någonting att äta. Så att det står just nu en... Oj, det var en hund. Hej hunden. Just nu står det en smulpaj i ugnen. Vi har ju rabarber i frysen. Vi är ju så duktiga på att frysa in rabarber. Vi har ju något slags dille på det där. Så fort det är rabarbersäsong så skördar vi rabarber åt både oss och grannar och allt möjligt. Vi brukar lägga ut så här. Om det är någon som har rabarber som inte var tänkt att använda dem så kommer vi jättegärna att skörda dem. Och så får man 100 svar och samma rabarber i hur länge som helst. Eller hur? Ja, jag har ju egna men de tas ju aldrig. Nej, vi har dåliga rabarbertuver. Det tror jag är fel sort. Fel sort? Alltså, vet man om de står på fel ställe? Ja, det... Man skulle flytta dem mot en vägg. Ja. Precis, det tror jag också. Så läser någonstans att flyttar man en rabarber då måste man räkna med 3 år innan den tar sig. Ja. Alltså, nej, det är ju många år nu så att då börjar vi bara flytta den till sommaren. Kanske inte just nu för det är lite mycket snö på den. Vi satt i några stycken utanför lekstugan på kanten där så vi ser om de står bättre till. Ja. Vi får se.
några frågor tänkte jag säga. Precis, har ni några frågor till quizen? Linda behöver hjälp här nu. Mm. Så att det är bara just på med så här förslag på frågor. Det kan ni göra till nästa quiz. Så att man liksom, om man har sett vloggarna under veckan så har man lite försprång. Ja, precis. Det är en bra idé. Det var inte så lätt heller. Nej, det var inte det. Men om du tänker på det till nästa gång, då kanske du också kan tänka på det medan vi vloggar. Ja, det här blir en bra fråga. Mm, så kan man ju också göra. Det behöver man inte sitta hetstänkande. Nej, så är det 2 timmar innan liven. Man ser gärna så mycket alldeles. Så där. Ja, nej, men det är inte bra. Alltså, det blir ju helt hjärntrött och allting. Mm. Jag ska till en 5 frågor till. Ja. Jag måste ju ha lite frågor, för det är så många som tittar, så måste man ju ha lite frågor för att ens ge chansen till någon att kunna svara liksom fler. Ja, ha fler första svar, eller rätt svar. Ja. Ja. Exakt. Bra, men vet ni då, tar vi och, jag tror vi tar och slutar filma för idag. Därför att nu är det ju, du behöver skriva klart det där. Jag ska redigera en liten video här nu som är till våra kanalmedlemmar med bortklippt material. Om ni skulle vara intresserade av det, men inte är kanalmedlem, så finns det ju möjlighet, det är en länk i infoboxen om man vill titta på det, hur man blir kanalmedlem och vad det innebär för någonting. Det kostar 19 kronor i månaden och så supportar man vår kanal och så får ni lite bortklippt material som tack för ert stöd. Så det ska jag göra och jag ska också rigga för liven, tänkte jag. Vi måste få det så här. Vi har ingen studio, vi skulle behöva en studio här. Men faktiskt. Du säger, okay. Alexander, tyvärr, du fick inte rummet i källaren. Nej, precis, vi behöver ha en studio. Därför att vi, varje gång vi ska ha live eller så, då behöver vi flytta den stora datorn. Den lilla datorn är ganska lätt att flytta. Men det är lampor, det är stativ, det är sladdar, det ska kopplas och mixtras och fås ordning på innan man kan starta. Mm. Det är lite mycket joms med det där, ja. Faktiskt. Och så är en stol här och en grej där för att hålla upp. Precis, ja visst. Ni ska få se, vi kan ta en bild på det åter. Sån här bakom kulisserna, hur ser det ut egentligen? Jag kände det spontant att Alexander får inget nytt rum. Ja, du kände det? Ja, nu var källan vårat. Det var på en studio. Ja, precis. Ja, nej, men det är så. Det är inte, man kan inte låta någonting vara framme, utan varje kväll när vi går och lägger oss efter så måste vi liksom bort med allting. Sen kommer ju de små barnen. Ja, precis. Och de river in en stor dator och lampor och grejer, blir inte så bra. Nej, det blir inte så bra nu när man ringer och lade ut. Nej, det är som det. Men det ska vi göra nu. Nu riggar vi för det och så fortsätter vi vlogga en gång. Bra. Tack för lördag. Då var det lördag morgon och vi har ätit frukost, så nu ser hela köket ut som en katastrof igen. Det vet ni ju, ja, ser ni bordet där bakom. Idag är det lite extra bra därför att äggen var lite väl löskokta, så att det ligger så här ägggula som är utsmetat i det här vackra sörlet som är. Jag har faktiskt min. Den där låten är min. Vad är det du ska ha?
den där grejen som plingar på dörrklockan. Är det här din? Ja. Som den lyser. Och den hittar hans rum. Var den i ditt rum? Varför var den i ditt rum? Man ska ha en grej där, då låter den. Bling bong. Ja, det gör den. Jajamän. Bling bong. Okej. Jaha, vart är den grejen? Man ska ha, man ska, kom, ska visa. Ja. Ja. Så sätter man den, ja. Vad är det? Doris, ja. Doris, Doris, det är här det pling. Ja, det kommer ingen. Ni kommer starkare. Oj, ser ni också, by the way, sopberget som vi har här? Var, vem har åstadkommit det där? Inte jag som har beställt den. Nej. Hej Nils. Ja. Ja, där lyser det. Nej, nej, precis. Gud, vad det ser ut här inne. Vad är det på väg ut, eller? Moa? Mm, okej. Okay. Ja. Det finns lite att göra, som ni såg nu när Birk guidade oss runt. Det ser inte så jättekul ut här, så vi behöver städa upp det här. Det behöver också skottas igen, därför att det fortsatte ju att snöa igår. Och ja, nu bara köra en runda till. En annan sak, visste ni att det är halvsnödagen, eller är det den 25:e? Det är alltså imorgon. Halvsnödagen, vet du vad det är? Att hälften av vinterns snö har kommit med. Oj. Ja. Tänk vad det betyder om det ska komma lika mycket snö till den här vintern. Aldrig hört upp det, alltså begreppet. Va, har du inte? 25 januari är ju halvsnödagen. Ja. Men herregud, du har ju inte koll på bondepraktikan. Nej. Nej, jag kan... Ja, visste du det, Erik? Ja. Halvsnödagen är imorgon. Halvsnödagen? Ja, det betyder att vinterns halva snömängden för vintern kommer imorgon. Trevligt. Så att lika mycket snö till kan vi vänta oss den här vintern. Ja, men det är bara liksom att rusta för att det kommer mer. Ja, det hade varit coolt om det stämmer, liksom, en bondepraktikan. Ja, ja, precis, hur mycket kommer... Nej, om det här bara är hälften, tänk vad mycket det ska bli. Men det blir kul. Ja, så. Det ser vi inte ens ut emellan där. Nej. Nej, nu är det täckt vårt glasparti där som vi skulle ha för utsikten. Det är mitt här, va? 100, nej 110. Eller? Ja, 110 då. Plus. Plus överliggardelen. Så att den kanske är 120. 130. Jag vet inte. Va, ja, så är det. Och nu ser det ut som att de här barnen är på väg ut. Är det så? Ett i alla fall. Ett barn är på väg ut. Så vem då? Säg in det. Ja, gå ut och elda lite grann. Det blir bra. Jag tror att det är bra för barnen att komma ut. Som ni hör i övervåningen nu så stampar Nils runt där om någon anledning. Ja, han ska inte skotta för honom ska... Men han kanske också ska med ut. Ja. Ja, just det. Källaren också. Vi behöver visa lite grann av källaren idag, tänker jag. Men gud, nu behöver Nils ut. Han stampar loss där uppe. Han är nog lite sur. Är det Birk? Är det Birk som stampar loss? Ja, men jag hör Nils. Ja, det är så här. Svårt att avgöra. Så, nej men vi kör igång och städar upp lite grann här och sen så kommer vi se lite grann hur går det i källaren egentligen. För att det... Egentligen? Ja. Vad gör man där egentligen? Ja, nej men vi har inte visat så mycket därifrån under veckan nu. Men vi har ju heller inte hunnit gjort så mycket där förrän igår. För då spacklades det och så där. Ja. Så, ja, vi kollar på det.
Klockan är nu 14.38. Alltså den här dagen bara flyger iväg, känner jag. Därför att får vi någonting gjort? Ända? Nej. Nej, vi får ingenting gjort. Men det är ändå så här, det är helt fullt upp hela tiden. Jag sitter vid datorn. Jag skulle bara beställa mat så som brukar på söndagar. Ja, precis. Jag fast där nu någon tre. Ja, jag sitter där typ i 5 timmar. Ja, men det var ju så. För att när du ändå satt där så bara, ja men just det, du skulle ju ut med lönespesarna. Ja, men det kom lite ord och så kom det, precis, det kom löner som skulle göras. Och så ringde en förälder och hjälpte till och skotta på förskolan. Precis, och så bara ringde runt och kolla grämmar, eller inte grämmaskin. Skottmaskiner. Traktorer. Traktor. Ja. Så det, då går ju tiden. Nu går tiden och så här. Så jag skulle bara gå bort och hämta dammsugaren. Och så såg jag, ja vänta nu, tvätten. Nu är det någon som har tvättat. Jag måste ner med tvätten. Måste vika den och in med den i garderoben. Och så in med en ny tvättmaskin. Och så ut med torktumlarna. Och så är det... Och så var det någon efterlyst. Ja, det bara, var tog du vägen? Det bara, ja men jag fastnade här borta. Ja. Nej, men idag så här, vi måste rensa upp lite grann. Saker som lägger lite grann på... Precis. Ja, som vi sa ju, så var det ju väldigt stökigt där hemma. Jag har inte hunnit, ja, den här dammsugaren var ute också, men jag kunde ta det här. Ja, exakt, för vi åt också lunch efter jag dammsugade. Ja, ni vet. Det går bara runt här i vårat söndagsekorrhjul. Men så på söndagar att man liksom måste rensa upp inför veckan, så man liksom inte har det där liggande. Nej, men det känns ju lite skönt att vara på noll inför måndag, om man ska vara så. Ja, men ja, alltså faktiskt. På så många saker som möjligt. Så som man liksom, som går. Ja. Vissa går ju liksom inte, men det som man kan. Ja, precis. Så att det är bara att kämpa på. Men jag tänker att det behöver ju, vi är inte klara i datorn, det behöver ju också göra ordning med en order, eller en beställning till tryckeriet. Mm. Därför att vi har fått in ganska många ordrar nu sen vi skickade in till dem sist. I fredags. Ja, precis. Bara under helgen så hade vi kommit in. Alltså det var ramlar in ordrar. Det är jättekul. Ja, det är skitkul. Är det. Och, men det tänkte vi ska göra lite senare. Det gör vi. Ska göra det här nu. Vi gör allt annat nu. Vi behöver också redigera den här vloggen som ska ut. Det är bara 2 timmar. Det är 2 timmar sedan den var ute. Vi får se om vi hinner. Annars så kommer det lite sent. Men det har vi varnat om. Innan. Det blir så när det var bloggvecka har vi inte hunnit, vi är inte i kapp riktigt. Nej, vi är så inte. Så jag tänker att vi kan, den ska också bockas av bloggveckan på något vis idag. Ja. För att börja om på ny kula. Ja, så kommer det onsdagsvlogg, sen blir det så lite andrum i vloggarna. Ja, det är kul att vlogga, men man måste hinna med det också. Ja. Och att det blir något kul. Det är inte roligt att se på oss när vi sitter vid datorn i 5 timmar. Nej, precis. Ser ni i bakgrunden att Erik är ute och jobbar på, va? Nu visade vi det igen. Här står jag bara och babblar och Erik kan kämpa på med snö. Men nu tror jag han finns gott där bara. Ja, nu är det finns gott nu. Det är putsningen på slutet. För nu har det slutat snö och han har hunnit kört snöslung och allting. Vad ska vi gå ner i källaren? Ja, precis. Vi skulle ner i källaren och kolla runt lite grann. Så att vi knatar ner där och kollar hur ligger det. Jag har faktiskt inte kollat ner den. Nej. Eller? För vi vet ju att det spacklades igår. Ja, visst var det så? Ja, så då går vi ner och kollar på det. Ja, det är så skönt att gå ner i källartrappen när det inte är massa grejer. Ja, men nu är det så här, nu ska man liksom fixa ordning lite grann och inner igen. Ja. Någon spegel och grejer. Ja, precis. Nu ska vi se, här är ju då, vad händer här inne egentligen? Sen sist vi var här så har... Erik har satt upp renoveringstapet någonstans. Han börjar med det där. Ja, men alltid är det. Eller? Ja. Därifrån, det här. Ja, precis. Det är den här väggen han inte väger ut. Ja. Den skulle bli in. Just det, så var det. Här har han satt renoveringstapet. Och det är en annan variant. Jaha. Men där tog det stopp. För det var här det lampan gick när han var igen. Ja, där måste vi lossa på och för att kunna... Vi ska dra igång hela den här. Alltså, det är faktiskt sant. Så elen där behöver lossas och dras om. Och så är det spacklat. Men vi behöver också mer renoveringstapet, eller? Har han köpt det? Nej, den står här. Ja, men precis. Här hänger man inte med, känner jag nu. Och... Har de slipat spacklet? Nej. Det är inte gjort. Så att det... Sen ska frysboxen... Ja, precis. Den där ska vi flytta in i rummet innanför. Och den här? Ja, den här. Den, vad gör vi med den? Kan vi ställa den längst bort in? Det kan vi göra. Men för att se om vi ens ska ha kvar den. Precis. Det kan vara så att vi säljer bort den också. För att...
det är ju lite grann sådär, har vi två, då kommer vi fylla dem. Och det är inte så bra, därför att då blir det bara liggande. Ja, det är lättare att ha en ruljans på saken om man ser som man har bara en. Men jag vet ju att vi hade, när vi skaffade två, det var väl för att vi frös in massa bröd. Den är ju... Ja, det var ju en period när vi bakade väldigt mycket. Ja. Och vi hade halva frysen full i... Ja, precis. Vi, exakt, så jag vet inte. Vi ställer bort den, vi behöver inte ha den igång nu i alla fall. Nej, precis. Men sen så är det egentligen bara att det ska målas taket. Man måste ta bort elen, måla taket, sätta upp resten av det här. Sen är det ju slipa och måla. Ja, just det. Och det ska ju också läggas in en matta på golvet. Och tanken är även likadan som är ute, så det blir inte som enhet. Ja, precis. Det är det. Och den är i luft. Ja, men det är en luftspalt under den, ja, så att det ska kunna andas. Ja, det är en matta som är gjord för, alltså, utomhusbruk egentligen. Man kan ju ha den som balkongmatta. Så den tål. Den är gjord för att det ska tåla. Det är kanske inte den man skulle välja. Man får välja vilken man ville. Nej. Men det var en bra matta för det här utrymmet. Ja. Så de på, ja, där vi köpte den på Lösvikes. Ja, precis. Ja, så är det med det här rummet. Det, alltså, jag tycker personligen att det ser ut som att det inte händer någonting. Nej. Men det är ju så... Fast vi såg ju inte att de satt på renovering. Nej! Men alltså, grejen är väl att det här tråkiga grundarbetet som tar tid, det syns ju inte. Nej. Utan det man kommer se, det är när vi bär bort frysboxen. När man får på mattan på golvet. Liksom, ja. Slutfinishen, det är det som kommer synas. Det är det här som tar tid. Ja, det här tråkiga grundarbetet. Men det är också viktigt. Det känns som att jag har en bra grund i alla fall. Jag tyckte de här golvsocklarna. Golvsockeln där är inte likadan, ser jag nu. Nej, den är ingjuten, va? Ja. Men de annars så var fina, liksom. Där är ju också ingjutet, men de kommer ju bygga bort. Men de här var ju väldigt fina. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Alltså, de behöver ju inte byta i sådana fall. Men nu var det lite frågan om hur ska vi göra. Och här ska det byggas ett elementskydd väl, eller? Ja, någon säger att vi målar in elementet i exakt samma färg som väggen. Ja. De är ganska fina. Ja, det är de. Ja, det är de faktiskt. De ger ju någon slags viss känsla till rummet. Ja, men in, både bakom och själva elementet kan ju bli snyggt. Ja, det just kanske vi gör. Ja. Ja, det kanske vi gör. För det är ju lite dumt med elementskydd att det hindrar också värmen. Och här behöver man ju värme liksom. Ja, precis. Så att vi får väl se hur vi lägger upp det hela. Jag är bara på, vet du, få till värmen där nere. Ja, han har varit och luftat och fixat och grejat att producera. Sen går det ju sätta in ett elelement också här om man skulle känna att det behövs ytterligare värme här. Vi får väl se helt enkelt. För det är ju ändå en källare, så det är ju lite kallt. Alltså, ja, det är ju lite svalt. Värme liksom, så är det. Precis. Men man kanske får stå på. Vi får väl kolla när vi kommer så långt hur det känns. Ja. Men sagt, nu är det ju kallt för att du så bara fota på ett... På ett stengolv. Ett stengolv Precis. Eller betong heter det kanske. Ja. Mattar också kanske känns helt okej, jag vet inte. Mm. Det tror jag. Men ja, vi får väl fortsätta filma här nere när det händer någonting. Hoppas det händer mer till veckan, tänker jag. Ja, det är han. Så att jag tänker att redan ikväll kommer säkert er och Alexander vara här nere. Det har varit, som sagt, stått lite still eftersom snön kom. Ja, snöskottningen har ju fått prioriterats. Mm. Ja, men vi ska väl tacka för oss nu kanske. Vi gör det. Det blir en väldigt kort vlogg idag, men ni har ju fått massor under veckan. Så jag tänker att det kompenserar. Upp till bakåt. Ja, precis. Ja, men det är så här, ni har fått er dos av oss den här veckan, eller hur? Ja. För att ni har fått... Och det var ju både live fredag och lördag, i flera timmar att titta på. Så vlogg att, söndag till söndag plus två live som är långa också. Det är säkert 5 timmar live. Det är ju det. Om du skulle sakna sånt för mycket. Ja, precis. Så det blir lite kort den här gången och så syns vi igen på onsdag. Ja, det gör vi. Och på onsdag då kommer vi ha... vad gör vi då? Vi får se vad det blir. Vi har pratat om matlagen. Men vi har också pratat om jag kanske kör en flerdagars vlogg. Därför att nu har det blivit så här snabba vloggar. Ja. Ja, jag vet inte, vi låter det vara osagt så länge. Ja, det gör ni. Men så länge så får ni ha det bra. Och kom ihåg att tumma upp videon. Och prenumerera på vår kanal. Så ses vi på onsdag. Bra. Hej då! Hej då.